Jag ska börja med att visa några bilder på en person som jag blev så ledsen när hon åkte ut. Linnea Claesson, som har förändrat dansen i Let's Dance. Linnea Claesson och dansar med Jakob Persson. Jag är så såld på dans nu. Jag tycker att det här är hur roligt som helst. Du får liksom tårna och säga att du vänder upp och ner på hela dansvärlden. Det är fenomenalt det du gör. Aldrig så häftigt! Tack! Jag kommer snubbla in. Jag tänker att jag kommer göra så här. Det har verkligen varit så lyxigt och otroligt roligt att dansa med ett proffs som Jakob. Och iväg. Hej, Galena. Love me forever. Få så mycket träning och detaljer. Det var så roligt verkligen. Det kommer jag sakna. Ja, jag visste verkligen inte att det här äventyret skulle bli typ bland det roligaste jag gjort i mitt liv. Det har varit så sjukt häftigt. Wow! Ja, välkommen hit Linnea Claesson. Och så strax kommer Jakob också. Jakob Persson som du dansade med. Tack. Men du, vilken resa. Det roligaste jag har gjort. Ja, men det är superroligt verkligen. Tyckte inte du också det? Ja, jag tyckte det var fantastiskt och svårt. Men du har ju visat på sidor som man faktiskt inte trodde du hade. Nej, inte jag heller. Alltså, jag tyckte det var supersvårt, men jag verkligen haft roligt. Men du, det som Tony Irving sa, kommer jag ihåg, i det här eftersnacket när du hade åkt ut, det var att du har verkligen förändrat tiodansen, som ju är väldigt konservativt. Det är mannen och så är det kvinnan. Och du, ni gjorde något helt annat. Ja, men det framförallt som jag ville göra var väl att göra det på mitt sätt. Mm. Och jag tyckte att Jakob verkligen fick fram i sina koreografier och sin påhittighet hur jag kunde visa vem jag var. Och jag tycker verkligen att vi lyckades med det. Det tycker jag är skithäftigt. Ja, och han sa ju också att nu kommer det här spridas ut på dansskolorna för barn. Och det är ju, vilket betyg. Det är underbart. Vi fick verkligen otroligt fina ord därifrån. Och som aktivist så vill man ju typ göra skillnad vad man än gör och försöka liksom på något sätt få fram ett budskap om att det är viktigt att alla får vara sig själv, och det är det handlat om. Det har inte handlat om att utmana typ vem som är man och vem som är kvinna, utan kanske snarare leka och flirta lite med maskulinitet och femininitet och kanske framför allt, mest av allt, bara visa vem jag är och att man kan vara liksom en hel person inom det. För det var nästan som ett budskap som du hade också i de här små intervjuerna som är emellan. Som berörde väldigt många, tror jag, för att många känner ju sig utanför, udda, inte minst när man växer upp. Och du sa ju, som var jag också. Ja, men jag har verkligen varit både utanför, udda och mobbad. Och jag brinner ju för alla de här barnen som har skrivit mig under den här tiden och berättat att de känner sig fel, de känner att de inte är värda någonting och vet inte riktigt vem de ska vända sig till. Och det är ju till dem man har velat säga att du är fri att vara precis den du är och försöka skapa den bilden av dig som är såhär, kanske inte inom samhällsramen, utan men vill bara typ vara dig själv på ett sätt som typ såhär, låter klyschigt, men på djupet och på riktigt så handlar det om att vi har jättemånga barn som inte mår bra och som inte tycker att de är värda någonting. Och det är till dem man vill säga att liksom, du är på riktigt okej som du fast är. Fast det är lätt att säga när man mår så där. Vad gjorde du då, för du var ju där, för att bryta det här och gå ut där med rak rygg och säga jag är så här? Men det är ju någonting som jag fortfarande jobbar med. Jag har ju också fortfarande ett ganska starkt både så här självhat och självkritik som jag kämpar med hela tiden. Och hela den här resan har ju handlat om att våga och fortsätta försöka uttrycka det. Och Jakob har ju verkligen hjälpt mig med det, liksom, både genom sitt stöd som tränare och som vän, och försökt liksom, att jag ska våga få ut det i typ dans som jag inte kan. Så det har varit ganska läskigt. Mm. Men för det som jag tyckte var så häftigt, det var ju när du började med näthat på ett sätt som jag tyckte var det coolaste vapnet som du använde. De som du fick näthat från, då vände du bara spegeln mot dem. Och det blev ju så effektivt, Asshole Online. Ja, men precis. Det Instagram-kontot, Assholes Online, handlar ju väldigt mycket om att försöka ta tillbaka makten av de som försöker trycka ner den. Och för mig så har det varit mycket att typ, försöka vara rolig, att skämta med dem och kanske svara på ett sätt som är liksom, lite smartare. Och det har verkligen hjälpt för mig att försöka så här, övervinna den här skräcken av att typ,
bli nedklankad på och känna liksom att det inte är de som förminskar mig, utan jag har hela tiden makten att bestämma själv hur jag ska må. Det var ju roligt, och du vad skrev du? Jag skickade det här till din flickvän och din arbetsgivare och din mamma. Absolut. Och det var ju precis den här sociala biten som tog skruv, märkte man ju. Mm. Men vad hände med dig när du gjorde de här grejerna? Fick du tillbaka kontroll? Jag tror nog att för mig så har det handlat väldigt mycket om att försöka fånga upp mig själv i det hela. Eftersom jag blivit utsatt mycket för mobbning liksom, som liten och även som vuxen nu när jag säger vad jag tycker. Så fortsätter det. Och det har handlat väldigt mycket om att jag ska försöka hantera den mängden av hat hela tiden och inte förlora mig i det eller förändra mig, utan försöka stå fast vid det jag tror på och den jag är. För en del orkar inte det, för du har ju varit verkligen utsatt för hat. Mm. Vad använder du för någonting som gör att det inte kommer innanför den här viktiga barriären? Så jag vet inte, vissa dagar gör det ju det och man är skitledsen och helt trasig eller livrädd när man får hot. Och, men jag tror att jag har någon slags inre övertygelse om det jag jobbar för. För det handlar liksom inte om mig. Jag har aldrig jobbat för min skull. För det hade varit så mycket lättare för mig att bara hålla käften och göra något helt annat. Ja, men alltså jag pluggar till jurist. Jag skulle kunna jobba med det. Alltså det hade varit mycket, mycket enklare för mig. Men jag brinner på riktigt för barn och för människor som far illa, för människor som är utsatta i andra länder. Och i den övertygelsen så finns det ju en styrka att man känner att det är viktigare att fortsätta. Så jag tror nog att grunda sig i någonting som man verkligen djupt tror på hjälper mig. För motsatsen vore att förlora sig själv. Ja, precis. Och att ge upp och att backa. Och jag tror att idag så har vi liksom inte råd att backa. Man har aldrig råd att backa på det som är viktigt. Och för mig är det jämlikhet, civilkurage och medmänsklighet. Det är det jag tror på. Vad är det som gör att det ändå är relativt få människor som vågar? Den tysta majoriteten är trots allt en majoritet. Jag vet inte, men jag tror ju att i människors hjärtan just nu så finns det en längtan om en värld med mer civilkurage. Alltså trots att man ser typ att civilkuraget snarare är på väg neråt, så tror jag att det vi längtar efter är något annat. Det är gemenskap, det är att vi står upp för varandra, och det är liksom den längtan jag på något sätt vill nå ut till. Jag vill liksom tända den elden i folks hjärtan, att folk känner att det är så här, men vi ska stå tillsammans, vi ska stå upp, vi ska våga, oavsett om det är på skolgården eller i klassrummet eller på internet eller politiskt, alltså att vi på något sätt går samman och har liksom så här, ett folk, en jord. Jag tror att det är det vi vill, vi ska bara våga det. Du, det är rätt självklara saker som du säger och ändå får du hat. Medmänsklighet, mänskliga rättigheter, feminism. Det är ju konstigt, kan man tycka, 2019. Ja, jag tycker också det. Att det är hotande. Jag vill bara att folk ska vara snälla och modiga. Jag är lite som en så här barnprogramsledare, bara att jag svär jävligt mycket mer. Men för det här är ju precis vad du jobbar med. Du ska ut också i världen. Du är redan ute och talar i olika sammanhang. Precis, jag jobbar ju med mänskliga rättigheter, både liksom nationellt och internationellt. Vi har mycket kvar att göra. Så jag har ju en självbild av att vi har kommit så långt, men det kanske vi inte har. Alltså vi kanske har kommit långt, men vi har också långt kvar, skulle jag säga. Och jag tror att det är viktigt att förstå att vi måste liksom fortsätta utmana de här tankarna om typ jämställdhet, om sexuellt våld, om rasism, och försöka se det i vår egen vardag. Jag tror att det är så viktigt, och framförallt tror jag att vi måste liksom lägga till en analys om att det handlar om klass och om makt väldigt mycket. För det samtalet tror jag att vi har väldigt mycket kvar att ta itu med. Tvekade du när du skulle ge dig in i Let's Dance? Absolut. Ett underhållningsprogram som du ändå vände till att tala om precis de här frågorna. Ja, men jag tvekade in i det sista, skulle man kunna säga. Men jag är jätteglad att tacka till jag nu. Jag försökte göra något som var värdefullt och hade dessutom otroligt roligt. Fick nya vänner för livet. Alltså jag och Jakob är ju som att vi är brorsor nu. Liksom. Det är fantastiskt. Ska vi ta in brorsan? Ja, men ta in honom. Kom hit, Jakob. Och vi kan väl säga att du är professionell dansare, som ju alla där i Let's Dance är. Och det är sällan fokus är på er. Men det är ju verkligen ni som är de stora stjärnorna också många gånger, tycker jag. Hur har det varit att jobba med Linnea?
Ja, men det har varit fantastiskt. Vi har haft så roligt ihop. Vi har tränat natt och dag liksom, och bara kört sten. Det här är ju en idrottskvinna också. Ja. Så att det gick kanske att få igång de där. Absolut, tankarna, jag ska vinna. Jag behöver inte tjata för när jag kommer till träningen. Hon var ju där en timme innan, varmde upp och var en timme efter också. Jag tyckte det hände så mycket i själen när man dansade som inte jag var beredd på. Att det är en själslig resa också. Det där måste du ha känt och du har sett väldigt mycket vad som hände med Linnea. Ja, men absolut. Hon har ju... Alltså Linnea har mycket idéer och tankar som hon har gett mig också. Och vi har bollat idéer och hur man kan ändra grejer och tänka om på många sätt. Och det har varit fantastiskt att jobba på det sättet. Och kunna framhäva andra saker i dansen som inte bara är liksom, alltså ett prat. Liksom, att vi kan få det genom kroppen och sånt också. Så på det sättet var det riktigt roligt. Men för du har ju varit skicklig då på att vara så lyhörd och sen omvandla det till koreografi. Mm. Verkligen. Du har varit jättekreativ tycker jag. Alltså det har varit skithäftigt att jobba med dig. Jag tycker du har varit så modig också som har gjort det. Det har ändå varit din första säsong i Let's Dance. Och för det första så gick vi skitlångt, det var askul. Nej. Men också att du har vågat liksom utmana en massa och ta in alla mina typ idéer och verkligen kunnat framhålla mig. Jag tycker det är ascoolt. För du har dansat ballroom dance som det heter utomlands eller tidans sen du var liten. Ja, men sen jag var 8 har jag dansat. Och det är liksom 15 år nu och jag kommer dansa minst 15 år till. Och då är det väldigt traditionellt, det är gammaldags kan man säga på många sätt. Precis, det är en gentleman sport som man säger. Man tar hand om varandra, man stöttar varandra och så. Mm. Och det är ju fint, men sen är det ju väldigt mycket där med manligt och kvinnligt som är rätt ålderdomligt tyckte jag när jag var inne och dansade. Tror du, Tony Irving sa att nu har ni två, Linnea och du, förändrat synen på, det här kommer att få stora effekter på, för de unga, vad tror du? Jag tror typ att det vi har försökt få fram är typ att Linnea ska vara sig själv. Mm. Och det har ingenting med manligt kvinnligt på det sättet, utan bara så, vi har gjort vad Linnea vill få fram med sina budskap och sånt. Och jag supportar ju det såklart och jag försöker bara få fram vad du vill få fram med orden i fysisk form. Men det har påverkat dig också? Nej, det har jag inte. För du har ju velat vara dig själv. Alltså, vi har ju hela tiden varit viktigt att det är så här, jag är mig själv och du är dig själv. Och vi har ju inte försökt typ sudda ut någonting. Utan, alltså, jag tycker inte heller man kan säga bara att det är bara så här gammaldags och dåligt och traditionellt. Alltså, nej, dåligt sa jag inte. Könsrollerna är väldigt tydliga. Precis, men jag tänker att det att verkligen att de är tydliga och att det finns typ så här fördelar och nackdelar med det kan jag tänka. Alltså typ för mig så finns det något väldigt romantiskt i det också. Typ min farmor och farfar träffades på en dansbana och liksom hade det så här otroligt traditionella, en man och en kvinna dansar tillsammans. Utan jag tänker att det viktiga är ju inte typ att ta bort någonting utan kanske tänka på det och liksom flörta lite mer och kanske vända upp och ner och perspektiven. Precis, jag tänker att det är det som är spännande och det är det vi har försökt göra. Att bara liksom... Farmor satt ju där. Farmor satt där varje fredag. Det är underbart. Ja. Men din danspartner, din officiella danspartner är med där också. Mm. Och ni har ju ett väldigt tätt samarbete. Nu är det ju så att hon kanske kommer till final. Kanske. Hoppas. Ja, och det är ju Linn som dansar med Länslott. Vilka hejar ni på då? Så jag hejar på alla. Du hejar på henne, antar jag. För ni är ju bästisar. Man själv, alltså, jag tror att vi har blivit så otroligt tajt gäng nu. Och man vet att alla har liksom sin grej att ge och alla har jobbat så hårt. Så att det är gänget som är kvar. Ja, men man får riktigt heja på alla. Och vill att det ska gå superbra för allihopa. Mm. Jag tycker det känns jättesvårt att veta hur det går. Ja, det är jättesvårt. Det är hög nivå. Ja. Du som kan det här, eller hur? Det är väldigt hög nivå. Men startfältet har varit jättestarkt i år. Alltså, verkligen. Och det har varit roligt. Ja, det är fantastiskt att titta på. Mm. Och den här resan att följa er har ju varit så rolig, tycker jag. Mm. Du ska iväg till... tiddansernas mecka kan man säga. Berätta. Ja, men vi ska, jag och Linn ska ju på VM nästa vecka och vi har tränat hela våren mellan mina och Linnéas träningar och Länslott och Linns träningar och bara försökt köra så mycket som möjligt. Så då har ni emellan när ni har tränat har ni också tränat? Precis. Okej. och det här är väldigt speciellt, eller hur? Berätta här. Absolut. Alla klär upp sig, gör inte publiken också det? Jo, men det är typ ett stort event kan man tänka sig. Som de som tittar på kan vara smoking och långklänning och sånt. Och det är en stor ballroom som det heter. Det är liksom ingen sån här typisk arena, utan det är väldigt så här finklätt och väldigt fint. Som gentleman sport som jag sa innan. Liksom.
Och den som vinner det får liksom äran och liksom vara världsmästaren i ett år. Oh, vi kommer verkligen heja på er. Hur kommer det gå, tror du? För det är ju stenhård konkurrens, kan jag tänka mig. Stenhård konkurrens. Vi var ju ungefär 400 förra året och vi satsar ju att komma runt 100, kan man säga. Mm. Ja. Det är bra. Och det är ni nöjda med då? Absolut. Ni är skitbra, det kommer bli bra. Ja, hoppas det. Vad roligt. Och vilka, då är det alla tiddanserna eller dansar ni latin? Eller? Vi dansar bara latin. Bara latin. Så vi dansar i fem danser. Mm. Och sen kan man dansa alla tema vill och så kan man bara dansa de andra fem. Det är helt valfritt. Du skulle ha suttit där uppklädd i publiken och hejat. Hejat som en liten så här kycklingmamma. Jag bara, kom igen. Ja. Vad roligt, och jag tycker att det här har varit fantastiskt att förfölja er, och vi ska hålla ögonen på alla dina viktiga uppdrag. Du ska iväg. Tack. Först ska du skriva din uppsats. Precis, jag pluggar ju juridik också. Ja. Jag går fjärde året. Så snart är du färdig. Plugga, jobba. Ja, men... Dansa då? Ja, men jag vill fortsätta dansa. Ja. Jag tycker på riktigt att det här har varit superroligt. Jag är så glad att jag var med. Mm. Skitkul. För det finns ju något som heter, vad heter det, AmPro, eller vad heter det? Pro-Am. Pro-Am är det. Åh, herregud. Nej, men... Professional amatörer, va? Precis. Ja, som kan tävla. Ja. Vad säger du? Jag måste plugga och jobba också, va? Och så. Nej, men dansen är superkul. Ja. Men jag vill fortsätta med något. Dansa. Men först ska ni dansa här, faktiskt. Så att jag vill ta plats på så scenen. Roligt. Plats för... Ja. Okej, jag tänker Linnea och Jakob. Jag tänker kasta av mig klackarna i alla fall. Kastar av och dansa, ja, bara på. Det är så skönare. Ja. Vad ska ni dansa? Vi ska dansa samba. Ja, roligt!